Ja, kära vänner. Mitt i en halvlugn vecka. Det händer inget speciellt. Den här veckan alls ingenting noga räknat. Ja, man kan ju fråga sig hur mycket som kan hända på en vecka. Och ja, så här mycket har vi i alla fall aldrig varit med om. Det är helt säkert. Ja, det är onsdag. Det är pigg lördag. Det är den 30 mars 2022 och då är det dags för ett onsdagsmys. Ja, fantastiskt måste jag säga. Alldeles särskilt jävla fantastiskt. Den djupa staten har panik. De har inga valmöjligheter kvar. De står inför fait accompli. Det är bara så. Alla vägar är stängda. Det är ju lite trevligt att se, måste man ju säga. Vad som är fantastiskt trevligt med det här, det är ni. Det är ni som utgör den förändring som vi måste få till i omvärlden. Och ja, det går vi hyfsat i alla fall. Vi är rätt på spår, skulle man väl kunna säga, utan att överdriva. Och ni ska ha det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Och för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det här är viktigt, viktigt, viktigt. Och även tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Det finns en ganska gedigen lunta med prylar som har hänt. Får man ju säga och tillstå trots allt. Fast det är en lugn vecka då. Och det är ju lite sarkastiskt kanske hållet. Men vi vet ju att när Vita huset varnar för ryska cyberattacker, då har det gått så långt så ja, det kommer kanske inte så där våldsamt mycket giftbomber och det här med att spränga och greja och ha, så det går nog smått med det också. Och ställa ut såna här cementsugger på gatorna för att det inte ska bli några egna initiativ. Ja, det säger väl lite grann om hur den djupa staten mår i Sverige. Skulle man väl kunna säga. Och som sagt, det här har man haft koll på länge. Planeringen är gammal, gammal, gammal. Det ska man tänka på nu faktiskt i det här. För många saker är faktiskt inte alls vad de ger sken av att vara. Och det här med ryska cyberattacker, tja, vad ska man säga egentligen? Patetiskt är bara förnamnet och ingenting annat. Men den djupa staten måste tvingas att spela vidare. För att det ska bli en optik som skapar en klar bild. Så att människor själva upplever, vad är egentligen verkligheten här? Är de här medierna trovärdiga? Eller ska det bli uppenbart att de ljuger? Är det det går ut på? Det kan man ju undra. Sådär. De här underrättelsetjänsterna som vi har tjatat om i åratal. Är det någonting som samhället egentligen är bekänt av? Är det inte bättre att sluta skapa den här typen av kulisser som terrorismen, som vi pratade om på den här föreläsningsserien, föreläsningsbokt runt med den här turnén då. Är inte det lite bättre trots allt, alltså? Det där med religiösa terrorister och allt. Mm. Är det inte bättre att sluta hålla på och promota sånt då? För att kunna härska genom söndring. Enskilda intressen som lägger sig i andra länders inre angelägenheter. Det verkar inte så jävla lyckat hela tiden faktiskt. Det verkar nästan misslyckat nu. Så här dags skulle vi väl kunna säga utan att överdriva det allra minsta. Här i Sverige har vi ju ett problem som är lite större än, ja, vad ska vi säga, många andra länders liknande. Vi har det svenska rättssystemet. Och det är ett globalt problem, precis som jag har pratat om så många gånger. Vi har ingen maktdelningsprincip, vi har
någon form av så kallad folksuveränitetsprincip kombinerad med utnämningsmakten. Man skulle kunna säga att det är ja, lite som en ja, det första valet för ett dolt styrande intresse. Så kan man säga. Och det tror jag de flesta börjar förstå nu. Och tyvärr är det ju som så att många inom alternativrörelsen fortfarande tycker att det är trevligt med ja, så att säga, odefinierbara storheter och abstrakta substantiv som anledningar till både det ena och det andra. Det är ju lite tokigt kanske kan man tycka så här dags. Och vad fan går det inte att släppa hörnflaggan för att komma in i matchen? Har man begått så jävla mycket moraliska tvivelaktigheter att det är omöjligt? Vad beror det på? Ja, det börjar bli dags att ställa sig den frågan i det här landet också. HD-domare stal julmat på Coop. Du vet inte vem du har att göra med. Ja, det säger kanske någonting om den här högsta domstolen vars slutliga införande 1809 befriade kungamakten från all juridisk makt. Ja, och där har vi pratat om, ja. Det här skedde samtidigt som ett annat ställe gjorde och införde sin högsta domstol. Där har de också problem med konstig korruption i det här. Det hänger ihop, det hänger ihop. Och vi har förklarat hur. Det är bara så. New Sweden är en del i det här, till exempel. Och att man som svensk domare i högsta domstolen skäl julskinkan när man har, eller julmat då i december. När man har en årslön på ett antal miljoner då, 4 stycken verkar det ha då. Det kanske säger någonting. Och att man dessutom har en syn, en människosyn på något vis. Där man är, ser sig själv som för mer än andra då. I någon form av enfaldigt självbedrägeri. Man kan ju säga att läser man bara mellan raderna på ett sånt uttalande så ser man ju att det grundar sig på självförakt. Viljan att förhäva sig. Vad är det för någonting? Är det den typen av socialpsykologisk disposition som ska sätta sig till doms över andra människor? Verkar inte det lite konstigt? Verkar jättekonstigt. Ja, hur är det här egentligen med att kriga mot den djupa staten? Kan man göra det inom systemet så där utan att det går stöter på patrull? Nej, det kan man ju inte. Så märkligt att det är så många som till och med är offentliganställda utan att ha någonting att visa upp som legitimerar vad det är för någonting. En del gör ju det här bra ändå, men det är som sagt inga framträdande roller heller då. Det går liksom inte att leda från den positionen, det gör det inte riktigt. Man får hjälpa till på andra vis om det är så. Det är typiskt svenskt det här med en HD-domare som skäller julmat på Coop. Alltså, det säger en hel del. Och frågan är om det inte säger så mycket att man kan ifrågasätta om inte vederbörande är försedd med en anordning runt halsen med taggarna på insidan. Det är så långt det har gått nu. Ja. Jaha, och det här med att ha band eller inte då till vad som sker nu, egenintressen och sådär. Och det här med Ungern är ju väldigt underligt, det där med Soros finansierade då Orbans universitetsutbildning en gång i tiden. Mm. Men som sagt, de som motverkar den djupa staten vet vad det här är för någonting. De känner till sådana här saker. Tro inget annat. Det här kommer att gå som det ska. Och det här är planerat in i minsta detalj. Och vid det här laget så har inte Ericsson något som helst
globalt inflytande kvar. Noga räknat så har inte Investor något globalt inflytande värt namnet kvar. Det är hårt stacklat nu. Och vad gör egentligen Börje Ekholm i det här läget? Förutom att stå i brygga. Han tänker nog inte offra sig. Trots allt, han är ju egennyttig. Varför skulle han offra sig för familjen Wallenberg som har fått hela, ja, vad ska vi säga, jordklotet emot sig? Det verkar ju lite dumt, helt enkelt. Onödigt. Han lär kvittra som en kanariefågel, helt enkelt. Och han har ju dessutom skaffat sig, eller fått, så fint, samarbetspartners. Amerikanska justitiedepartementet och amerikanska skattemyndigheten. Det är ju så praktiskt. Och hittar de dumma saker. För all del, det finns andra myndigheter också. Där det finns militärer i USA också. Ja, just det. De har en egen militär juridik att luta sig mot. Militär lagstiftning. Det kanske man ska tänka lite på här nu. Det kommer att aktualiseras rätt så mycket. Och när Ukraina begär massa saker av Ungern då, så säger Orbán i alla fall att Ungerns befolkning är den viktigaste faktorn i det här. Och det får man väl respektera, tycker jag. Det verkar väl bra att man tänker så. Så är det inte så många länders ledare som tänker egentligen. Av någon anledning. De tänker på andra grejer. Som till exempel den svenska riksdagen och regeringen. De tänker inte på befolkningen främst. De tänker på sig själva främst. Det är ingen diskussion. Och ska sådana här samhällsviktiga kritiska funktioner, instanser, infrastrukturella avgörande företeelser eller betingelser, ska de kontrolleras av enskilda nyttomaximeringsintressen? Är det verkligen lämpligt det? Är det helt säkert att de här intressena inte kommer ta vägen över sin egen nytta i det här? Utan de ställer lojalt upp för samhällets bästa. Man får säga, det får man vara svensk för att tro. Det kan man inte tro alltså. Om man försöker använda hjärnan i alla fall. Så det är riktigt dumt faktiskt. Politikerna blir därmed vad de är. Och det är inte så mycket att diskutera. Det här måste få ett slut. Och det kommer ta ett slut. Det är ingen diskussion om den saken. Och det här står och faller lite grann med vad som sker i USA. Och eftersom djupa staten är så stor, så stark, så utvecklad, eller vad ska vi väl kanske säga då. Det här är ingenting man talar om innan att man ska göra det på det sättet. Då blir det som för Kennedy, helt enkelt. Man kan inte säga att man ska slå sönder CIA i miljoner bitar som skingras för vinden. Då blir det six days from Sunday, som senatorn Chuck Schumer sa då. Det är kanske inte så bra, helt enkelt. Då kommer de att hämta den. Och sen får man färdas åt helvete, helt enkelt. Dit det luktar vitriol. Ja, vi kan ju i alla fall konstatera att det här med svenska MSB och vad de har gjort med hänsyn taget till det här med avgörande infrastrukturell kontroll. Hur kan det bli så? Hur kan det ens bli så? Det är ju liksom helt otroligt alltså. Och ni kommer ihåg då runt 2013, jag skrev till MSB och sa att man måste ju ha en förberedelse för det här med haverit för valutafinansiella systemet. De ville inte svara på det själva då, de skickade till Riksbanken, och Riksbanken svarade då att det var inget sånt scenario de såg framför sig. Och jag upprepar igen, vad var det sådana här? Jag inte alls det, men det är ju helt otroligt alltså det här. Hur uppenbart det ska behöva bli. Varför vi befinner oss i den situation vi nu befinner oss. Och vi har ju bäddat för det själva givetvis. Det är ju det. Vi har en stor skuld i att vi befinner oss
där vi nu befinner oss. Det är bara så, det kommer vi aldrig undan. Så därför är det också på så vis att det är bara genom att utgöra den förändring som vi själva vill se i omvärlden, som vi kan komma någonstans, som vi vill komma. Vi måste ha ett samhälle. Det är inte roligt att sitta ensam kvar på jorden med alla materiella tillgångar. Det förstår de flesta vid det här laget. Och därför så är det ännu mer onödigt att hålla på att kämpa för det. Det är ju rent... Det är inte ens barnsligt. Och det är inte ens löjeväckande och skrattretande heller. Det är bara dumt och ingenting annat. Ja... Magdalena, hon har i alla fall bestämt sig för att försöka driva på lite då för att sänka priserna. Alltså energiskattedirektivet som ni försöker ändra sedan 2014, men fick dras tillbaka. Prisbildningsmekanism, höja och sänka, fast det fortfarande är en höjning. Och här tramset, vad är det här? Alltså, och amerikanerna kör ju på med sin inflation. Då. En prishöjning är en inflation, är inflation där, alltså det är så. Men det behöver ju inte vara så, alltså. Det kan vara så. En möjlighet är att det är så, men det är inte mer heller. Och varför är det så här? Jo, det är därför att det allmänna betalningsmedlet består av enskilt kontrollerad räntebelastad skuld. Och det här känner ju ni till naturligtvis. Så det behöver vi inte ta så mycket mer. Men ja, Magdalena anser i alla fall att det är ett kompakt motstånd då mot det här... att vi ska få ett undantag från energiskatt på bensin och diesel och därmed ett lägre pris på macken. Ja, men vad är liksom, vad är det som är så farligt med det? Det är naturligtvis det är klimatet. Vi kanske ska frysa ihjäl eller svälta ihjäl eller sådana saker för att rädda klimatet. Och så skiter vi i miljön också förresten. Och för det är ju viktigare med den halvgraden där, för annars kommer ju havet att resa sig helt enkelt. Alltså det är tvärtom mot, ja, när man delade på det, man gick torrskodd genom havet, eller jag säga. Men är det så, det bara reser sig en vägg med vatten här helt enkelt. Igen. Ja. Al Gore minsann, ja. Bra kille det där. Alfons. Och som sagt, amerikanerna är ju tvungna att hålla i det här. De har sin socialpsykologiska disposition i befolkningen. Och där måste man ta det i termer av inflation. Alltså prishöjningarna måste vara det. Och vi har ju liksom en liten diskrepans med i förhållande till det att man faktiskt nu från politiskt håll säger att vi kan ju sänka det här, och fast det är EUs fel alltså att det är det här. Ja. För det är ju trots allt så att den här oljan köps ju in, alltså sen de här skattepålagorna som kommer, alltså. Ja, de var med. Faktiskt. Och det kan man ju tänka på. Det är inte dyrare att producera en volymenhet drivmedel än vad det var i början på 80-talet. Nej, det är det inte. Tekniken har gått framåt. Så det här ska ju liksom ligga en bit under 10:an. Alltså. 10:an finns knappt längre. Ja, lustigt nog. I de här tiderna. Och det här börjar folk förstå nu. Så sakta men säkert så går det framåt. Folk förstår att det kan inte hålla på så här. Det kan inte det. Det här är helt orimligt. Och samma sekund som den tanken tänks, då står nästa runt hörnet. Vad i helvete har ingen politiker sagt ett ljud om det här för tidigare? Vad beror det på? Vad kan det ens bero på? Där är vi nu. Ja,
Några andra som är där de är, det är Dagens Nyheter som nu textar på ryska också. Och slår man upp det och tittar så kan man säga att ja, det är i alla fall full fart in i kaklet. Och man kan ju säga så här att det, sannolikheten för att Dagens Nyheter ska ha någon som helst framtida trovärdighet kvar. Ja, den kan vi bedöma som försvinnande liten helt enkelt. Det där går aldrig ihop. Det går inte klart. Så är det. Ja, och vi har ju den här historien med Investor och de här bolagen som har medverkat till kärnvapenframställning. Alltså, svenska bolag. Var inte Östersjön en sån här kärnvapenfri zon ett tag också? Jaha. Då säljer de svenska investorbolagen teknologi och så vidare till de ryska företag som håller på med kärnvapenframställning. Är det rimligt? Ska vi bli beskjutna med de här kärnvapnen också? Eller har man kallt räknat med att nej, vi kontrollerar ju Ryssland inifrån så det kommer inte hända? Kan Vladimir Putin ha varit medveten om det här i början på 90-talet kanske? Kan Boris Jeltsin ha varit medveten om det här? Kan den här planeringen vara gammal? De här ryska oligarkerna, måste de vädras ur? Ja. Sundsvalls oligarken Oleg Deripaska. Fin kille det där. Roligt klipp med honom och Vladimir Putin och den jävla pennan. Kanske ni ska titta på honom. Verkar vara en riktig kompis, helt enkelt. Och det går bra för honom också nu. Varför sticker han inte bara hem och tar med sig alla stålarna hem? Borde han inte göra det? Man kan ju tycka det. Vi får väl se hur det blir egentligen. Ja, det är många som tycker att det här är en väldigt, väldigt speciell situation nu. Det är helt säkert och väldigt många börjar bli väldigt osäkra och tycker att allting är jättemärkligt och de förstår ingenting av det här. Och många känner sig oerhört vilsna. Och tyvärr så blir vi sannspådda även i den här delen då när det gäller människors psykosociala hälsa. Det kommer att bli en av de större frågorna framgent att hantera i det här. Och då är det rätt bra om man har tagit fasta på det här med medvetet medvetande och själslig bildning och att utvecklas som människa och individ alltså. Det är återigen där som vägen framåt sträcker ut sig. I den riktningen. Och det är inte så lätt att släppa de här gamla känslogrundande värderingarna för alla. Det är verkligen inte lätt. Man kan säga att den mentala träningen har varit massiv under lång tid. I Indien, i Sverige, svenska Indien, där har det hållit på väldigt länge. Det är ja, ett halvt millennium åtminstone. Det är rejält, det kan man säga. Ja, till och med 700 år då, åtminstone. Jaha, man börjar gråta i tidningarna. Hur är det möjligt att vara så tondöv? Någon Anders Lindberg på Svenskan då tycker att, ja, gråter nästan sönder sig här. Alltså krokodiltårar i floder som bildar en våg. Alltså det handlar om basketspelaren Jonas Jerebko som har varit klubblös i drygt ett år. Nu har han fått ett nytt kontrakt. 35-åringen som för 13 år sedan blev den första svensken i NBA ska spela säsongen ut för ryska CSKA Moskva. Ja, det får vi väl se som en
ganska så talande grej. Varför? Jo, han är idrottsman. Och som jag beskrivit här återkommande då, hur med de här paradigmskifterna då, det är 3% som drar med sig, 17% som drar med sig resterande 80 då, och så vidare. Och det här är en gubbe som heter Pareto som har mätt ut och tänkt ut det här då, det är gammalt. Och det finns flera olika sådana här teorem som han har skapat då. Och det här, ett av de här med det här med stora paradigmskiften här, det är ju, eller då man ska säga stora kulturella omvälvningar, det är ju det här att det blir ju mer drivet åt de primitiva känslorna efterhand. Alltså det blir mer sex, det blir mer mat och det blir mer, ja, bröd och skådespel helt enkelt. Det är ju liksom så utvecklingen går. Då blir vi, liksom, vi blir lägre moraliskt stående i det här alltså. Och det är liksom mest skit om man ska vara ärlig i det där. Och det kan man ju tycka är lite tragiskt. Men det är också signifikativt nu när man väljer att göra en sån här grej. Och ta den här mest populära basketspelaren som Sverige har. Det är ju de, alltså man söker sig en målgrupp här, alltså de som är intresserade av det där. Och man kan ju tycka att det är på tämligen låg nivå, men rätt många tycker ju liksom, ja, Chelseas fans till exempel. De har ju liksom inte haft så mycket emot det här med Roman Abramovich. Det har ju varit ganska bra då, tycker de egentligen, och gillar ju honom lite grann så där, men nu går det ju lite torrt, eller går lite, ja. Det går grunt helt enkelt. Det är för grunt här nu. Och ja, ryska oligarker i London är ju liksom ingen höjdare med Londongrad och så vidare. Men det kommer tillbaka till det. Men när man gör så här med den här Jonas Jerebko, det är ju tecken i tiden. Alltså de människorna som gör den här planeringen, eller har gjort den här planeringen, alltså datorerna är i och för sig då, men de har ju också mätt ut det här när i förhållande till vad annat ska olika saker lanseras. Sjösättas opinionsbildningsmässigt alltså. Och att det här kommer nu, det är ju liksom, men där med kockarna kanske är ju lite sådär, men Tarek Taylor, han är, sista veckorna förekommer han rätt flitigt i medierna alltså. Mm. Sen är det ju som sagt det där med, det är vad det är alltså. Det får man också komma ihåg det här. Och så får man tänka till lite, vad är det jag ser nu? Och vem egentligen har designat den här värdeladdningen? Information, med vilket syfte, varför, vad gör man så här för, vad ska det här leda till, vad är det vi ska komma fram till här, vilka opinionsbildningsmässiga effekter, man krattar man ner sen, och man gör det genom någonting som heter reflexiv kontroll. Det har vi förklarat för, inte 10 år sedan, men ja, i princip då. Men det var ingen bra. Det var helt meningslöst. Men säg att det här börjar få fäste då någonstans runt 2015-16 där. Då börjar det här kunna landa lite, att folk förstod liksom att, ja, men de började kunna förstå att, nej, men nu kör de nog det här baklänges liksom. Så de skjuter och gör för mycket, så det, folk vänder sig emot det där, är konstigt liksom. Här med Jerebko har vi ju ett exempel då, där man kan säga då att, ja, men antingen ska man välja att vara lojal mot landet. Vadå lojal mot landet? Vilket jävla land liksom. En illa dold diktatur liksom. Med korrumperad förvaltning. Stockholmsbyråkratin. Stockholmssyndrom. Ovanpå det. Ja. Där alla tänker på plånboken. I ett system. Där det finns en nationalekonomisk inriktning som heter Stockholmsskolan, som har påverkat hela världen. Det finns ett, ja, Riksbankens pris till Alfred Nobels minne. Det finaste en ekonom kan få. Ja. Det var inte så populärt i efterhand att ha varit professor i planekonomi i Gamla Öst. Tillåt mig en diskret antydan. Det kommer inte bli så jävla roligt att ha varit ekonom när ljuset från verkligheten träffar
den ekonomiska teoribildningen. Var så jävla säkra på det. Ja, lite småtrevligt sådär. Lite grann mysigt liksom. Ja. Jaha, och Krimfrågan är inte uppe för förhandlingar med Ukraina, säger Kreml då. Det verkar ju vara lite allvarligt det där faktiskt. Och vad ska man säga? Vad är det som är så tidsaxlar då? Det brukar jag ju tjata om jämt sådär. En tidsaxel som går ända till imorgon faktiskt, sista mars då. Det är att Ryssland vill faktiskt ha betalt i rubel. De tänker inte leverera någon gas gratis. Det är ju lite speciellt. Vilka dumma jävlar. Eller? Ja. Ja, ja. Ja, och imorgon då så får vi ju se vem som slår rycken i folkbildningsprojektet i ljuset av verkligheten, för att Ryssland har givit då fientliga länder en deadline 31 mars för att påbörja betalningar för naturgasimport i rubel. Den nya valutaväxlingsregeln kommer att påverka länder som införde ekonomiska sanktioner mot nationen och frös dess valutareserver. Heja SSAB, säger vi då lite käckt här nu också. Detta gäller särskilt vissa EU-länder som är starkt beroende av rysk energiförsörjning. Vad händer då efter den här morgondagen då, om det skiter sig då lite grann? Att de inte börjar göra det, för det kan de ju knappast göra då. Eller? För det är ju liksom det här med finansiella sanktioner också. Det kommer inte gå så lätt det här. Och det här är en grej då som händer nu. Och sen har vi då situationen borta i USA, när den här datorn Hunter Bidens är faktiskt fastställd då i det här. Han, Chuck Grassley, har hållit två tal, ett i förrgår och ett igår, angående Hunter Bidens förehavanden. Han har visat upp kontoutdrag på överföringar och såna här grejer och visat upp avtal som föreligger i de här sammanhangen. Och det finns ju den här fararegeln då, alltså Foreign Agent Request Act då, som man enligt lagen måste redovisa om man är företrädare för utländska intressen i de här sammanhangen. Och alldeles särskilt om man är son till en vicepresident eller en president, så föreligger ingen minskad redovisningsplikt, om vi säger som så. Det är som sannolikheten, eller möjligheten ska vi snarare säga då, att man ska bli utsatt för påtryckningar via sådana här grejer. Det är något, man skulle kunna kalla för ett klart nationellt säkerhetsintresse. Så, det kan man ju säga då i det här. Det drar ihop sig helt enkelt i den delen, faktiskt. Ja. Ryssland säger i alla fall hur som helst då att Europa kommer inte få gratis gas om länder vägrar att betala i rubel. Vi kommer inte att leverera gas gratis. Det här är klart, sa Kremls talesperson Dmitry Peskov på tisdagen. På frågan om gasen skulle stängas av för icke-betalare svarade Peskov så här: ingen betalning, ingen gas. Han tillade dock att Ryssland ännu inte har fattat ett slutgiltigt beslut om hur de ska reagera på om europeiska länder skulle vägra att betala i rysk valuta. Hur mycket är Europa beroende av rysk gas då egentligen? Ja, Europa är starkt beroende av rysk gas för uppvärmning och elproduktion. Rysk gas står för cirka 40% av Europas totala förbrukning. EUs gasimport från Ryssland uppgick i år till mellan 200 miljoner och 800 miljoner euro om dagen. Vad händer i Europa utan rysk gas? EU-kommissionen har sagt att den planerar att minska EUs beroende av rysk gas med 2/3 i år och avsluta sitt beroende av rysk försörjning i god tid före 2030. Men ekonomer säger att det inte är lätt att ersätta dem. Ja, 1550 terawattimmar rysk gas som levererades till EU 2021. Europa kan inte ersätta försörjningsbristen snabbt. Det kommer att behöva dämpa efterfrågan alltså. Samtidigt skulle ökad import av flytande naturgas, LNG, på en redan snäv global LNG-marknad sätta europeiska ekonomin, som redan lider av skyhöga energipriser, i gungning då. Ett utdraget stopp i leveransen av rysk gas skulle komma till en kostnad för EU och kan till och med
ja, leda till att vissa länder som är mer utsatta för ryska gasfluktuationer som Italien och Tyskland måste vidta nödåtgärder. Tysklands förbundskansler Olaf Scholz har varnat för att ett förbud mot rysk energiimport skulle utlösa en ekonomisk recession i hela Europa. Ja, och de bredare konsekvenserna är att det finns en risk för att en global energikris uppstår. Ryssland är den största naturgasexportören i världen och den näst största exportören av råolja efter Saudiarabien. Enligt International Energy Agency då, att ersätta rysk gas kommer inte att bli lätt då. Europa kommer att behöva köpa gas på den öppna marknaden, vilket innebär att om de köper från länder som Qatar eller USA kommer de att betala betydligt mycket mer. Alltså det betyder också att gasen de köper inte går någon annanstans. Resultatet kommer att leda till högre gaspriser överallt eftersom länder bjuder då över varandra då på den här fantastiska marknaden då. Och med begränsade tillgångar kommer oljepriserna att påverkas. Ryssland har levererat cirka 4 miljoner fat olja per dag till Europeiska unionen till skillnad från gas vars tillgång i större utsträckning fortfarande regleras av långtidskontrakt. Det är oljepriset volatilt och bestäms av tillgång och efterfrågan. Utbud och efterfrågan ska man nog skriva där egentligen. Ja. Och om Europa fortfarande bestämmer sig för att överge rysk olja kan råoljepriset skjuta i höjden till $200 per fat eller till och med högre, varnar analytiker. Och vi minns ju då i början på 80-talet då oljepriset var uppåt 153 spänn då. Men då kostade den faktiskt bara 4 kronor. Dieseln då. Mm. Det kanske man ska komma ihåg nu. Vad är det här för trams? Men som sagt, det gäller ju att få med de här 80 också. Så vissa delar av kulissen måste man nog bära med sig till man har baxat igenom det här, genom den här kamelen, genom det här nålsögat. Och sen får man så att säga sätta de pedagogiska klorna i den bredare massan ordentligt. Det är ju så. Jaha. Och president Vladimir Putin har under tillkännagivandet av betalningsplanen antytt att naturgas kan vara den första ryska råvaran som säljs i rubel. Om västvärlden inför ytterligare sanktioner ökar möjligheten att andra ryska exportvaror kan prissättas i rubel, inklusive olja, metaller, spannmål och så vidare. Ja, vem blinkar först när då den här betalningsfristen närmar sig? Det är imorgon vi snackar om här nu alltså. Så vi är i så att säga rätt korta tidsspann. Mm. Och sen sker det en massa saker ur de här intilliggande perspektiven där sekvenserna hela tiden har mätts in mot de här effekterna. Och det är naturligtvis den här typen av inspel då opinionsbildsmässigt när man flaggar upp det här. Då är det naturligtvis att det ska kombineras med en rad andra saker. Och det här är ju inte exakt små saker. Det handlar alltså om i grund och botten om dollarns roll som världshandelsvaluta. Och det i sin tur är någonting som den amerikanska befolkningen har haft nytta av, eller främst den djupa staten naturligtvis, men sedan då Bretton Woods-avtalet då 1945-46 där. The New World Order då. Och sen dess så har ju faktiskt den största exportvaran från USA varit dollarvaluta. Och det är ju inte liksom, om man säger som så, de har tjänat en del på det där. Och det är slut med nu. Mm. Och vi kan väl säga så här att det stundar skuldavskrivningar. Det är alldeles jävla säkert. Jaha. Hittills har EU och G7-länderna avvisat Rysslands krav på att byta sina betalningar för gas till rubel. Ryssland säger att de inte kommer att tillhandahålla gratis gasutförsel, vilket tyder på att de är redo att stänga kranarna då. Om det händer skulle Moskva förlora mellan 200 miljoner euro och 800 miljoner euro varje dag av embargot då. Ryssland skulle dock kunna dirigera om en del av gasen till Asien. Ja. Europa skulle sannolikt möta en ekonomisk kris som inte har skådats, aldrig har skådats sedan andra världskriget, eftersom de skyhöga energipriserna skulle få regionens ekonomier att hamna i recession. Det gör de ändå på grund av skuldmättnaden, så det kan ju passa bra då. Ja.
Precis, och det är stagnation i realekonomin beroende på deflationen, minskad penningmängd. Ja. Mm. Så vem blinkar först då? Ja, det är väl bara att göra insatserna. Helt enkelt, verkligheten är vad den är. Och sen är det inte så mycket mer att snacka om den saken. Det är ju lite trevligt. Ja, de i Tyskland har man i alla fall då tyckt att man utlöser en gasberedskapsplan då. Och ja, man det är Rysslands deadline för ovanliga länder då. En tidig varning för potentiella störningar eller stopp i energiförsörjningen från Ryssland. Och det kan man ju, ja, vi får väl se hur mycket kallt stål som penningpungarna tål i Europa helt enkelt. Och för många som tittar på basket till exempel, så de skiter väl i det. De tycker Jonas Jerebko är bra liksom. Och sen skiter de i allt annat då. Och när det kommer ner till såna här enkla grejer som plånboken, ja, så får vi väl se då vad de väljer. Det är ju inte bara att höja dieselpriset till 17 spänn liksom. Inte det heller var någon bra. Ja, jag var lite optimistiskt. Ja, det räckte inte med Kryger heller, så det var bra med det. EU och G7 avvisar den här idén med att betala i rubel, och det är ju lite sådär praktiskt nu. Det är precis som det vore planerat. Kan det vara koordinerat det här? Länderna emellan. Ur en rad olika perspektiv. Kan det vara det? Eller är det bara slumpen? Hela tiden. Samma gubbar. Ja. Vi får se. Vi får se. Ja. Det är ju... ja. Den här Vatikanen har förresten lagt undan en slant för att sin energiförsörjning. Det är lite speciellt kanske. Hur ska de få dit den då? Med brevduvor kanske, jag vet inte. Jaha, att börja i samarbete med amerikanska justitiedepartementet och skattemyndigheten, det kan vi väl nästan ha som ett bra fundament eller en grund för vidare resonemang vid det här laget. Han har ju liksom... ja, befunnit sig där han har befunnit sig i 10 år så där. Så det är ju inte mycket att be för, va? Och vi kan väl säga så här att han inte har sjungit som en kanariefågel och inte kan uttala sig om någonting heller längre. Det är ju vad det är, det beskriver bara vad det skriver. Hur som helst, var ju bolagsstämma här då. Det är långt ifrån första gången som en börsbolagsstyrelse ja, inte beviljas ansvarsfrihet på en bolagsstämma. Sådana stämmor brukar däremot vara riktigt stormiga tillställningar där aktieägargrupperingar är på total kollisionskurs med varandra. Även på Ericssons bolagsstämma fanns olika läger med Investor och AMF i spetsen som ville ge ansvarsfrihet för verksamheten året 2021. Och bland andra Robur och Första AP-fonden som motsatt sig ett sådant beslut här nu. Stämningen var däremot ytterst sansad, och även de institutioner som gick längst i att markera mot Ericssons styrelse tog i nästa andetag tillfället i akt att hylla styrelsen och särskilt vd Börje Ekholm för hans insatser som telekomdirektör de senaste 5 åren. Alltså. Ja, det är lite festligt det där, är det inte det? Kanske de har klart för sig vad det är som händer. Och kanske det är så att Börje gör det han ska göra exakt nu. Och det här ska drabba en given ägarfamilj i så mått. Kan det vara så? Vi får se. De har förresten öppnat klädbutik i Birsta. Ja, ja. I Norrland alltså. I Indien. Det är lite tjusigt kanske. Mm. Ja. Jaha, dessutom då den viktigaste frågan, nämligen om styrelsen hade förtroende att sitta kvar till nästa bolagsstämma 2023, var enigheten total alltså. De ska ha kvar den här också. Vad alternativet då? Det är något annat då eller? Ja, det är konstigt det där.
I ord var många ägarrepresentanter besvikna, men i verklig handling ville ingen agera eftersom de innerst inne hade fullt förtroende för Börje Ekholm. Eller kanske det var något annat som kunde hända. Och inte vet någon duo som är bättre lämpad än att sköta telekombolagen än styrelseordförande Ronny Leten och vd Börje Ekholm. Alltså, vad som händer i framtiden är ett oskrivet blad eftersom det har hänt i Ericsson som gör att det som har hänt i Ericsson gör att bolagets styrelsen hamnade där den hamnade under tisdagens bolagsstämma är okänt. Ja, vad ska vi säga? Men klart är att det måste dyka upp mycket komprometterande uppgifter kring Börje Ekholms personliga agerande i diskussionerna med amerikanska justitiedepartementet för att Börje Ekholm inte ska kunna sitta kvar. Ja, vad kan det här vara för någonting egentligen? Kan det vara så att Börje har... Och att de som satt ovanför Börje och bestämde dem, bestämmer inte så mycket längre. Kan det vara så? Och att kan det vara så att amerikanska justitiedepartementet har full kontroll på Ericsson? Det kan det vara, ja. Så är det. Jaha. Under, ja, eller så här, att... I varje period finns alltid någon företagsledare som i kraft av sina framgångar och inte minst personlighet är den stora centralfiguren i näringslivet. Under 1970 och första 70-talet då, och första halvan av 80-talet var Electrolux-chefen då Hans Werthén, sen blev det Percy Barnevik på Sandvik då och ASEA, och när han åkte på den här pensionsskandalen i ABB 2002 har det undan för undan kommit att bli Börje Ekholm som är den stora stjärnan i svensk näringsliv. Och det här handlar om opinionsbildning. De här som verkar utan att synas, de är ju liksom inte riktigt framträdande på det sätt när det gäller bolagsdrift, alltså rent operativ bolagsdrift. De har ju egentligen aldrig gjort något annat än bara gjort det de gör nu. De har bara lekt med pengar, de har bara varit investorer i bolaget Investor. Ja, ja. Det är ju, ja. Han blev vd i Investor 2005 och fortsatte sedan högst överraskande som framgångsrik vd för Ericsson. Dit han gick januari 17. Vad hände då? Och så var det det där med den där Westerberg också. Hans på Verizon. Vad mycket saker och vad som hände där egentligen om man tänker efter. Men det var inte planerat någonting av det här. Ingenting alls. Nej, konstigt det här. Och vår roll i det här då? Det kanske inte ens är så att... Det kan ju vara så, men det kan också inte vara så. Vad handlar det här om? Det handlar om att upplysa befolkning. Det handlar om att få en medveten befolkning som kräver sin rätt i det här. Som inte är som yoghurtsäckar i soffan framför tvn. Faktiskt. Det är bra att minnas i det här. Alla kan falla, men det krävs uppenbarligen mycket mer än att inte beviljas ansvarsfrihet för att Börje Ekholm skulle tvingas lämna Ericsson. Tisdagens bolagsstämma borde dock ses som en varningsklocka för Ericssons ledning och styrelse att det är dags att företaget verkligen börjar kommunicera med sina aktieägare, media och övriga intressenter. Det passar verkligen varken Sveriges näringslivspersonlighet nummer ett eller ett av världens ledande kommunikationsbolag att låta Uppdrag granskning och övriga media vara de som lyfter upp och driver på förändringar i företaget. Ja, Uppdrag granskning är ju vad det är alltså. Men det är väl samma sak där då när det står så här. Redaktionen har förhållningsorder. Nu är det dags. Förföljande. Helt enkelt. Och det här med hållhakar, ja, det fungerar ju åt två håll. Man kan ju ta över andras gamla. Så tillvida.
det blir spännande på sikt, det kan man säga. Och det här med att Börje sitter stensäkert, ja, det kan ju vara så, det kan vara på något annat sätt också. Men vad ska man säga, det är unikt att en hel styrelse inte beviljas ansvarsfrihet i ett större svenskt bolag. Situationen blir ännu mer anmärkningsvärd när hela styrelsen trots det rungande misstroendet ställer upp för omval och även återväljs. Alltså. Ja, det är ju någonting som är lite märkligt med det där. Faktiskt. Men det öppnar ju så att säga för, ja, inte bara civilrättsliga processer i den delen. Bolaget har ju tagit ställning så. Och man måste ha någon som förstår att spela spelet som det måste spelas nu i det här. Det är också helt givet. Och det är ju, ja, någon initierad då. Som måste känna till vad som har skett. Och hur, vilka kan det handla om? Ja. Ja, det kan man ju fråga sig kanske. Om man behöver det. Det är ju lite sådär udda helt enkelt, som man uttrycker det då i Dagens Industri idag. Som sagt, och den här Sundsvallsoligarken Oleg Deripaska, han är på tapeten igen såklart. Och det kommer ju vara så nu några veckor. I alla fall en stund kommer det vara så. Och Londongrad är i gungning alltså. Det brittiska huvudstaden som åratal välkomnat ryska pengar utan att ställa frågor har tvärvänt alltså nu. Mm. Det ser man, duger inte de där, men ja, konstigt. Kreml ser de på det här egentligen. Välkommen hem boys. Eller hur fan är det? Varför åker de inte hem honom med kompisar med Putin? Är inte det märkligt? Ja. Jaha, den brittiska huvudstaden alltså. Ja, som i åratal välkomnat ryska pengar utan att ställa frågor åt färven. Nu tvingas de här kända miljardärerna leva på månadspeng då. Och medan oligarker försöker sälja fastigheter eller ser de stormas av upprörda ockupanter alltså. Oleg Deripaska och Roman Abramovich misstänks äga huset då på ja, Belgrave Square då 5. Och som ockuperades av aktivister efter Rysslands invasion av Ukraina då. Och ja, det där är ju lite sådär speciellt. Och nu är ju politikerna inte lika pigga på de här stålarna längre. Nu vill ju de liksom inte kännas vid. Det var ju lite grann som, ja, någon liten, ganska kort va. Fransk president och det hade att göra med Mamma Gaddafi. Var det inte så? Han har ju fått några stålar och sen var han ju så in i helvete med angelägen och sudda. I böckerna. I Libyen. Han också. Tänk. Ja. Och han bad väl dem som, ja, skötte, ja, pekandet på målen då, kan man väl säga lite fräckt då. Jaha. Och det är oklart vad det var som fick polisen reagerar här i den här, eftersom man vet att det bor ingen där, säger då Labourledaren då i det här. Och ja, det är ju märkligt som sagt. Nu är det ju lite, det ska ju vara optik och det måste bli tydligt det här. Och då kan man kanske inte, ja, allt håller kanske inte hela tiden alltså. Det får, vissa hopp kommer nog att, som det här alltså, ja. Men i alla fall, nettoeffekten blir den en ska ju, så det. Jaha, ja, det här med raskare beslagtagande av ryska tillgångar i staden, det är klart att då, ja, det är ju bra grej. Så. Mm. Men varför försöker de inte flytta på det här då? Fattar de ingenting? Det är det paska de här. Eller är det meningen att det ska bli så här? Kanske. Är det planerat så? Ja, man vet ju inte om man läser det här, kan man ju nästan tro att det här är ja, jag förvånas över hur kraftigt skift har varit. Jag förväntades också över att
politiken visade vara så stark som kraft, berättar Ben Jude, brittisk journalist och Rysslandskännare. Tidigare har det funnits en föreställning om Londons finansindustri som en gigantisk padda som trumfar allt annat, men det visade sig att politiken var kung hela tiden. Nåja, det var väl kanske inte så det var då, egentligen. Oleg Deripaska, som bland annat kontrollerar 45% av gruvbolaget EN Plus, som är listat på Londonbörsen, är långt ifrån den enda förmögna ryssen i London alltså. Och ja, vad ska man säga, det här området där de bor, det är liksom Londongrad där. Det är ju lite sådär, ja, speciellt alltså. Ägaren alltså, den här Oleg Deripaska, ibland beskriven som en av tre Sundsvallsoligarker i egenskap av storägare i Sveriges enda aluminiumproducent Kubal. Den där som Sergej Lavrov sa till Ann Linde att han förväntar sig att den svenska staten ska stödja. Mm. Nej, men om de tar ett enda svensk företag i Ryssland, då förväntar vi oss att de visar ryggrad alltså, den svenska regeringen, och tar Kubal. Förstatliga det på en gång. Eller? Eller, ja precis, alltså Sundsvallsoligarken, jaha. Ja, det är lite sådär va, helt enkelt. Och ja... Och det här är ju naturligtvis beroende på att det finns en speciell lagstiftning i London. Det här har man ju utnyttjat då hela tiden. För egentligen kan man säga så här att London har ju ingen, eller England har ingen riktig industriproduktion för export på det sättet. Alltså, det går liksom inte med Henry Lloyd-jackor och Barber-jackor och sådana här engelska jaktmotiv och så vidare. Det duger inte i längden. Det gör inte. De har ingen tung industri på det sättet alltså. De har ju en del bilmärken, men det är också så att det är ju tillverkas på andra platser och det är annan teknologi och så vidare och så vidare. Ja, ja, det är lite sådär kanske det här. Och det är synd om de här oligarkerna nu, tycker de själva då, och jag vet inte. Ja, har man ett hus för 600 miljoner kronor, vet jag inte om det blir det så jävla synd då. Kan man ju faktiskt sälja det huset, kan man ju tycka. Det här ser ut som slut. Det ser verkligen ut som slutet på en era, säger han med hänvisning till en lagstiftning här. Ben Judare. Och ja, med hänvisning till en lagstiftning som Margaret Thatcher klubbade igenom då, och de locktoner som skickades österut från London ända sedan Sovjets fall alltså. Ja, det var inte så att de hade planerat det här att plundra Ryssland ekonomiskt. Det hade de inte gjort. Och det var inte så att Sovjetunionen föll av den anledningen heller. Nej, nej. Jag tror vi har lite om det på den här föreläsningen som kommer upp endera dagen här. Och ja, de kommande 30 åren i London kommer att formas av andra drivkrafter än de 30 gångna åren, slutar den här artikeln då i DI med. Och det är ju så det är. Men man ska också komma ihåg nu här att det här med börsen, det är ju inte ekonomin alltså. Det har ingenting med ekonomin att göra i princip. Det är bara fiktion alltihopa. Det produceras varken mer eller mindre av industrin på grund av att priser på aktier fluktuerar. Det måste man försöka minnas nu alltså. Det där är en fiktiv ekonomi, helt enkelt. Den finansiella ekonomin är i princip helt fiktiv. Mm. Och tjäna pengar på aktier, alltså vilket genidrag i det här läget att ha gjort pensionsfonderna till börsberoende knarkare. Det är smart. Det vart ju jättebra, helt enkelt.
Man kan ju säga att det kommer bli rätt många som är intresserade av vad det här ska lösas på ett eller annat vis. När det gamla sättet inte gick så bra. Mm. Då kanske en del värderingar kommer att prövas. En del känslogrundande värderingar alltså. Mm. Ja, ja. Vi får väl se om det hur långt det behöver gå. Men det kommer att gå tillräckligt långt i alla fall, helt säkert. Ja. Och i, så att säga, i analogi med det här då kan man väl säga så här att ja, som till exempel nu i det idag också då. Analytiker ser stor risk att Volvos ryska fabrik konfiskeras. Danske Banks analytiker Björn Enarsson ser en stor risk för att AB Volvos lastbilsfabrik i Kaluga kommer att konfiskeras i spåren av ryska lagförslaget att förstatliga utländska företag som stoppat produktionen och försäljningen i Ryssland. Tidigare i mars presenterade Vladimir Putins parti Enade Ryssland ett lagförslag om att de bolag som ägs till mer än 25% av utlänningar i ovänliga länder ska kunna försättas under så kallad extern administration för att förhindra konkurs och för att rädda ryska jobb. Fordonskoncernen AB Volvo har en lastbilsfabrik i ryska Kaluga och tillhör bolagen som stoppar sin produktion och försäljning i landet i spåren på krigsutbrottet och de efterföljande sanktionerna från EU och USA. Beslutet innebär att lastbilsfabriken med cirka 700 anställda har stått still sedan månadsskiftet. Ja, Danske Banks verkstadsanalytiker Björn Enarsson ser stor risk för att fabriken kan konfiskeras i och med lagförslaget. Det kommer att hända om ryssarna gör verklighet av sitt hot. Sanktionerna från EU och USA kommer knappast försvinna och då kan inte Volvo tillverka. Och Ryssland kräver ju att de ska producera, säger ja, den här analytiken då. Och ja, hur var det? Om man inte hade... Börsen där är ju som den är, men det här, och det här är ju lite lustigt då, för då, här kommer då den här som jag var inne på från början sen, så det kommer lite senare här. Danske Banks analytiker påpekar samtidigt att man inte ska överdriva värdet i tillgången och menar att det inte ska ha någon större risk för Volvos aktiekurs. Ja, men då är det väl bara att handla med aktier då. I så fall. Om inte den underliggande produktiva verksamheten har någon betydelse. Vad är problemet? Och att man gör en sån här skrivning idag i Dagens Industri, det är ju för att alltså värdeladdningen i det här, just alltså den här meningen då, att man påpekar samtidigt att man inte ska överdriva värdet i tillgången. Eller på tillgången borde det väl så, men i tillgången står det alltså. Och menar att det inte ska ha någon större risk för Volvos aktiekurs. Det säger någonting idag. Och så där brukar de inte hålla på. Det är någonting som har hänt här nu alltså. Det är någon form av flödesriktningsförändring i det här. Värdeladdningen är annorlunda. Det här är viktigt att notera nu. Ja, Björn Enarsson har redan hört uppgifter kring internationella bolag i Ryssland som har fått påhälsning av myndigheter. Där var alternativen: säg upp alla, lägg ner verksamheten eller stanna kvar och verksamheten konfiskeras, säger han. Ja, Volvos ryska fabrik i Kaluga, som inte spelar någon roll, alltså 20 mil sydväst om Moskva, invigd 2009. I fjol uppgick produktionen till drygt 5000 lastbilar som såldes i Ryssland och dess grannländer. Verksamheten i Ryssland och Ukraina tillsammans står för 3,5% av Volvos nettoförsäljning, där den ryska delen utgör den absoluta huvuddelen. Ja, ni ser ju själva. Det här håller ju på att bli något alldeles fantastiskt. Men som sagt, vi får väl se när Ann Linde mannar upp där helt enkelt. Och, ja, vad ska vi säga? Det kommer att bli ett spektakel en stund. Så är det också. Vi får hoppas att det är ordnat spektakel helt enkelt. Och vi får göra vår del i det. I linje med allt annat då, Stora Ensos försäljning då av de här fyra pappersbruken av de befintliga fem man har då, ses som ett smart strategiskt drag på lång sikt, och pappersbranschen
inte genererar samma kassaflöde som de gjorde förr. Det uppger analytikern Antti Viljakainen på finska Inderes till nyhetsbyrån Direkt alltså. Och ja, vad ska man säga? Det är jättebra, man får högre avkastning. Det är bättre att ha pengarna på börsen då. Och det är klart att när det råder då finansiell tillgångsprishyperinflation som det har gjort, alltså de här aktiepriserna, aktiekurserna och fastighetskursutvecklingen alltså, eller fastighetsprisutvecklingen. Mm. Ja, men då är det dags för människor att börja tänka nu alltså på det här. Vad är det här egentligen? Vad är det vi ser för någonting? Vad är pengar för någonting? Vad är pengar för någonting? Egentligen ens digital konfetti i datorer som manifestation för en enskilt kontrollerad räntebelastad skuld med en löptid. Ja, så spelar det ju ingen roll liksom vilket namn man sätter på den funktionen. Den kan heta obligationen, kan heta skuldebrev, den kan heta vad fan som helst alltså. Mm. Nu gör man lite olika fancy uttryck för det där, så det blir helt olika saker. Då är ränta, nominellt belopp och löptid, det har helt andra innebörder. Kanske ändå inte. Kanske ändå inte. Ja, som sagt. Det här är ju för jävligt med Planned Parenthood, och det startades av RFSL, och jag har för mig att vara på våra kära makar Myrdals tid det här. Och ja, som sagt, det startades av svenska RFSL då, Planned Parenthood, och de är storhandlare då när det gäller barn då. Barndelar och sånt där. Abortindustrin alltså. Människofoster. Nu har naturligtvis Kalifornien ställt till det ännu mer här. Radikala lagstiftare i Kalifornien har då kommit med en mängd extrema abortförslag, inklusive AB 222-3 då, i ett försök att upprätthålla guvernör Gavin Newsoms löfte att göra Kalifornien till en fristad stat för att döda ofödda barn då. AB 222-3 innehåller det mest radikala språket av alla förslag och avslöjar tydligt de sanna färgerna hos den radikala pro-abort-lobbyn, enligt Thomas More Society Special Counsel Charles Limandri. Det föreslagna förslaget tillåter uttryckligen brutalt mord på nyfödda barn i veckor, månader eller potentiellt år, säger Limandri, och påpekar att den federala regeringen definierar perinatal som upp till 24 månader efter födseln. Vi kanske ska ha små barnodlingar också på en gång. Så avlivar man dem där sen, för man ska ha och bygga dyrbara läkemedel som man kan tvinga på befolkningen. Alltså det behöver bli rätt tydligt, och beklagligt nog så är det så. Det är, man trodde ju inte riktigt att det skulle behöva. Det här är inte roligt. Det där är för jävligt helt enkelt. Mm. Skämmes han med fan för att gå och såsa i skallen alltså. Man måste kamma till sig, man måste tänka efter, man måste reagera. Man måste skärpa sinnena nu. Det är viktigt. Det kan inte vara så meningen att det ska mänskligt lidande på det sättet. Vad är det för jävla dumheter? Det är bara så. Ja, som sagt, den mänskliga moralen, vad fan har den tagit vägen i så fall? Då är vi på en nattgammal is som lutar så in i helvete alltså. Ja. Det är Larry Fink, han säger så här: Ukraina-kriget har satt stopp för globaliseringen. Larry Fink där, han BlackRock. Ja. Det är speciellt alltså. Och vi har pratat om det för, det har ju att göra, dök han upp där när konstiga där, Hans Westerberg och Harrison där också. Hamnade där på något vis också. Ja, det är samtidigt alltihopa. Samma där 16-17, det håller på alltså.
Men just de här grejerna som hände där, de var faktiskt inte planerade, inte alls. Och vem fan kan ha planerat det där, med vilket syfte egentligen då? Det är ungefär, vi är på den nivån nu, att antingen existerar det någonting som vi kan kalla för den djupa staten, eller också existerar det där inte alls. Det är hela prylen, det kokar ner till det nu. Utifrån det kan vi göra ett ställningstagande och konstatera det som har hänt från 16-17 fram till nu. Det har varit planerat något så ända in i helvete noga. Ur ett strategiskt perspektiv. Det finns inga möjligheter till något annat. Faktiskt. Ja, och det i sin tur gör ju gällande att vi måste ju resa på oss. Om det här inte bara ska bli en soptipp kvar av det här landet. Så är det ju också. Och vad den politiska adeln ägnar sig åt i det här läget. Ja, det är ju knappt värt att kritisera en, så jävla dumt är det. Men å andra sidan så vet man från de som bekämpar den djupa statens sida att det är nog inte bra att låta den här befolkningen köras runt hur som helst. Det kan ju bli rätt olyckliga effekter. Det har de ju historiska belägg för nu, så att säga. Ja, och magnituden av Rysslands agerande kommer att påverka i flera decennier framöver och markera en vändpunkt i världsordningen för geopolitik, alltså makroekonomiska trender och kapitalmarknader, skriver Larry Fink i brevet då. Och Larry Fink skriver även att den ryska invasionen av Ukraina har satt stopp för den globalisering vi har upplevt under de senaste 3 decennierna. Ja, så är det ju. Så är det absolut. Och det är väl en bra grej. Och det går ju att tolka på olika sätt, vad han säger här. Ja, ja, det är ju bra. Jaha, och det här med att det är mycket som händer i USA. Och på tisdagen så presenterade Matt Gaetz då, han är republikan från Florida alltså, en ny parlamentsresolution som skulle ta bort säkerhetsklassningen, alltså säkerhetstillståndet, från dussintals federala underrättelsetjänstemän, som skrev på ett brev som förklarade att den ökända Hunter Biden-datorn var en rysk desinformation kort efter att den dök upp i månaderna fram till det riggade valet 2020 då. I oktober 2020, bara dagen före presidentvalet, undertecknade och publicerade 51 för detta underrättelsetjänstemän ett brev som grundlöst fördömde att innehållet i Hunters bärbara dator från helvetet alltså, hade alla klassiska öronmärken då för en rysk informationsoperation. Jaha. Och man kan säga alltså, om de gör så med den där som nu är belagd vara autentisk till alla delar, alltså med innehåll och hela skiten. Ja, då säger ju det någonting om, vadå 51 stycken? Och resten av organisationen visste ingenting om det här, eller vadå? Ja, de där visste ju uppenbarligen att de hade gjort fel, det är helt säkert. Helt säkert. Det är det. Mm. Och de som var ansvariga, som missade att de här jävla dårarna höll på som de gjorde, de hade inga ansvariga att de missade det heller. De ska hålla koll på saker. Och hade uppenbarligen en genomrutten organisation själva som de ansvarade för. Verkar lovande det där faktiskt. Vad kan gå fel med en sån bra organisation? Kan man ju fråga sig. Ja, faktiskt kan man det. Jaha. Det svenska rättssystemet är ju inte bara hovrättsråd som skäl skinka, det är det ju inte. Och advokater undviker att ta uppdrag som särskild företrädare för barn då, dagens juridik. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju så mycket med det svenska rättssystemet, och vi kanske skulle behöva ha ett internationellt fögderi en tid så vi hade någonting att gå på. Det är ju faktiskt så här också att det är egentligen bara den amerikanska konstitutionen som är någon form av avsteg från den djupa statens fögderi genom historien. Vad som är det minsta avsteget ifrån
de gamla kolonialväldesfasonerna. Ja, det är vad det är helt enkelt alltså. Och det är försett med centralbanker. Och de kom någonstans, de uppstod någonstans. De här jävla centralbankerna och den här kulissen. Ja, det gjorde de. Ja. Och sen en byråkrati som med en juridik för att supporta det här. Man kan säga att den svenska rättsordningen är nog så långt ifrån den amerikanska konstitutionen som det överhuvudtaget är möjligt att komma resonemangsmässigt. Det kanske vi ska tänka lite på också. Och vilka som har huserat var i det här och vilka som har lagt sig i andra länders inre angelägenheter. Jag vet inte. Jaha. Man får väl nästan tro att när den här Chuck Grassley då, eller Charles Grassley, han håller de här talen om Hunter Biden. Det är ju liksom inte så jätte, men det är en senator alltså i det här alltså, från Iowa. Jävla bra slagskepp förresten, Iowa. Ja, vad det är liksom. Det är ju, ja, ska vi säga sen då? Vi ska inte säga någonting sen, vi bara låter det vara. Men det här kommer ju tillbaka, så kommer det tillbaka mera och så mera och så mera och mera. Ja, då är det ju så. Nigel Farage, han är så att säga, ja, ganska klar i tonen här. Alltså, det är ju inte mycket att be för längre. Och det här måste redas ut som det ska göras helt enkelt. Och det kommer det att göra, det håller på. Men det tar tid med befolkningen, det tar tid för befolkningen att ta till sig det här. Det är mycket information och de är vana att inte ta till sig någon information som inte handlar om matlagning och basket. Eller idrott då. Bröd och skådespel. Mm. Faktiskt. Och ja, vad ska vi säga? Ja, troende på en enda utländsk leverantör av gas då till exempel kan göra en nation sårbar för utpressning och hot, sa Trump tydligt. Och nu varnar Tyskland för att en energikris är vid horisonten. Men det är inte planerat det här. Det är inte upplagt för att skapa den här optiken. Det är det inte. Mm. Nej, det är väl inte det då, kanske. Men vi får väl se. Det är väl, ja. Man säger från Kremls sida att vi, kontrakten är i ordning och man vill betona att Ryssland definitivt kommer att fortsätta leverera naturgas i linje med de volymer och priser och prissättningsmekanismer som anges i de befintliga kontrakten, sa Putin efter att han vet, eftersom han vet att gasexport är avgörande för den ryska ekonomin, anser man då, ja, den som gör den här analysen, ja, kan man ju kanske säga. Eller också är hela grejen det här att man ska skapa optik. Man måste få västerländer att förstå att man är kanske inte Guds gåva till mänskligheten. Nej, det finns fler människor som inte har riktigt likadana känslogrunder och värderingar att släppa runt på. Det kan ju vara bra att tänka på kanske. Hushållen är lika nedstämda som vid finanskrisen och det kan man väl, ja, hoppas att de förblir eller något så de tänker efter. Och det här med passen är ju ett gissel och kanske det är så att det är meningen att det kanske har varit en jävla business på det där med passen, kan det vara så? Man har sålt falska pass och sånt. Ja. Det där är ju mycket, skulle någon kunna ha gjort det? Och vi har ju Arsenalsgatan på våra pass också, det är ju fint. Ja. Det är lite latch, undrar vem som har kommit på det. Är det bra för att vara anonym eller inte synas? Ja, kan man ju fråga sig. Och Donald Trump har bett Vladimir Putin att släppa skadlig information om Hunter Biden. Och det kan man ju tycka är lite en udda åtgärd kanske sådär. Och
den här Hunter Biden då, som är son till nuvarande president Biden, och AFP skriver då att Trump har flera gånger anklagat Hunter Biden för att ha tagit emot mångmiljonbelopp från Moskvas tidigare borgmästare Yuri Lushkov. Och i intervjun som släpptes på torsdagen sa Trump att Putin vet svaret på vad som har hänt och borde släppa informationen. Ja, det vore ju konstigt. Och jo, tänk om man gör det nu då. Det är ju lacho. Ja. Och sen finns det då det här SPFS, nu ska jag ta upp också. Det är motsvarande Swift alltså. Det är ett ryskt. Ja. Och det har utvecklats sedan 2014. Snart 10 år alltså. Det är nog rätt så präktigt förberett. Och dessutom finns det en hel rad länder då som finns uppkopplade mot det här med sina banker redan. Mm. Och de länderna har alla samma telekominfrastruktur. Mm. Det verkar som att den här bolagsstämman i Ericsson, den kanske var en riktig teaterföreställning. Och det verkar som att det skulle kunna vara så att det här är planerat. Det är inte bara den här informationen om Hunter Biden som Vladimir Putin helt plötsligt sitter på eller faktiskt hela tiden har suttit på. Det där är ju konstigt. Eller är det inte så kanske? Ja, ja. Jaha. Och som sagt, räntan måste inte höjas. Den höjs för att centralbanken inte kan sänka. Den måste ju göra någonting alltså. Det går inte bara att sitta på arslet. Då kommer ju alla fatta att de inte har ingen betydelse eftersom de inte gör någonting. Nej. Så det finns ju bara, eftersom den redan är på noll eller ingen, eller minus. Så ja, det går ju inte att göra så mycket annat. Och som sagt, problemet med räntekostnaden, det blir inte mindre av att bli större. Nej, så. Ja, det där är ju lite svårt för många att hålla isär då. Och som sagt, man tycker från Donald Trumps sida då att det är ju liksom speciellt alltså. Och den förra presidenten hänvisade en kontroversiell republikansk senatsrapport från 2020 om Hunter Bidens påstådda affärer med östeuropeiska oligarker. Rapporten släpptes några veckor före presidentvalet och har beskrivits som kraftigt politiserad. Politiksajterna Politico och The Hill skriver att den var tunn på bevis om att felaktigheter har begåtts. Men Grassley står ju faktiskt och redovisar överföringarna. Han har tagit bort numret, maskat numren på dem, men i övrigt är det ju allt som det är liksom. Det är ju det är bankpapper. Så och kalla de här banköverföringarna för konspirationsteorier, det är ju som det är. Bara. Det är bara som det är. Antingen finns de där som bevis och så finns de inte. Det är inte frågan om något annat. Ja, en federal utredning av Hunter Biden pågår dessutom då sen Obamas tid vid makten. Det handlar inledningsvis om skatter men breddades 2018 till att inkludera möjliga brott inom områden som utländsk lobbyism och pengatvätt. Har källor uppgett för New York Times då. Trumps uttalande kan sätta republikaner som är hårda motståndare till Putin, ja, men vill vara lojala med ex-presidenten i en svår sits, skriver The Hill. Ja, det där vet inte jag kanske. Ja, ja, hur kan det här vara? Som sagt, det blir inte så mycket att be för nu. Och ja, det här när Matt Gaetz då utan att föreslå att man ska ta säkerhetsklassningen ifrån de här underrättelsetjänstemännen, sitter han då och frågar en kille från FBI då som är cybersäkerhetschef då om man känner till någonting om den här laptopen. Det gör han inte, han vet ingenting.
i något som helst sammanhang. Och då är frågan, en sån människa som inte känner till någonting i något sammanhang om presidentsonens förehavanden, göranden och låtanden i olika sammanhang. Har FBI ingen uppfattning om då hur hotbilden ser ut? Finns inte den liksom utarbetad, den bilden? För det är inget sånt alltså. Utan han får skena runt om med ryska oligarker och kinesisk maffia och allt vad det är. Det är helt okej alltså, allt i sin ordning. Ja, det är ju bra då att man vet det då i så fall. Jaha, och vidare då, Atlas Copco som sagt var, det är ju lite speciellt det här med att tillverka, Ryssland köper svensk utrustning för att tillverka kärnvapen, det får man ju se som lite speciellt alltså. Och Bert Sundström, han är ju som han är här och Ryssland ställer krav som är svåra att acceptera. Och det får man väl kanske möjligen säga om man heter Bert och har det jobb han har och har haft. Han är nu i Moskva igen, eller i Ryssland igen här. Vi vet ju inte riktigt, kanske. Ja, hur går det i Ukraina då? Det verkar ju lite tyst därifrån. Ja. Det verkar vara några instängda där också. Jag vet inte. Eller stämmer inte det? Typ 60 000 man. Och om de är instängda, då kan man inte de som stänger in och röra på sig så mycket eftersom det är någon, man har omringat dem liksom i en kittel liksom. Det är konstigt. Eller? Ja. Vi får väl se hur det där visar sig vara. Och det kommer att visa sig vara alldeles säkert. Och som sagt, det här med Ukraina-flaggor på sociala medier. Ja. Och Zelensky, hans roll. Ja. Jag vet inte. Hunter Bidens dator samtidigt. Ja, och sen konvergerar det ihop igen allting. Ja, man sett ja. Han är duktig på att räkna den här datorn helt säkert. Jaha, och vi minns när Donald Trump pratar om det här. Hur kontraproduktivt det är för USA att i förväg meddela vilka datum vi avser påbörja eller avsluta militära operationer. Han sa det långt innan valet också. Han sa så här, jag tänker återinföra överraskningsmomentet i militära doktriner. Vi ska inte ha det här med att man annonserar i tidningarna innan. Då vet man ju att det är ingen militär operation, det är något annat. Det är en opinionsbildningsoperation på så vis. Alltså det är skillnaden mellan militär verksamhet och som är den lilla delen i det moderna kriget och i förhållande till den här opinionsbildningen som bedrivs. Det är ju liksom att den ena pysslar med den ena saken bara och den andra pysslar med någonting som inte alls har med det att göra egentligen. Det är ju så. Jaha, och det är ju lite tragiskt kanske att det inte är bättre i allmänhet då, men ändå då. Jaha, ett av Europas största stålverk, Azovstal i Ukraina, har utsatts för ett kraftigt ryskt bombardemang, skriver AFP då. Och ja, vem kan det vara som har ställt till det där lilla tilltaget då? Bombardemang, alltså den termen kan man få spader av. Alltså. Och det är liksom... Det finns inget som heter så helt enkelt. Det är på... Kapten Haddock och Tintin och Pippi Långstrump och sådär, då finns det där bombardemang eller sådana här ord liksom. Det är inte riktigt så helt enkelt. Ja, som sagt, 60 000 av de här miliserna och så vidare finns då instängda i den här kitteln då, och ja, det här med Kiev är ju bara
rökspår naturligtvis. Det är ju skitsamma liksom. Och det är olika sådana här, Karkov till exempel, det är inte heller något sådant där viktigt alltså. Och ja, Rundkramatorsk då är det som är modellen helt enkelt, där gäller det alltså. Och de har ingen ammunition, de har ingen mat, de har inga drivmedel, de har ingenting med liserna. Och ja, precis, det är, de kommer att bli neutraliserade alltså. Och på ett eller annat vis så alltså, kvarstannar på platsen då. Så är det. Och nu har de haft tillräckligt med chanser för att... Ja. Så nu blir det vad det blir. Helt enkelt. Ja. Och när det här är klart så kommer det här att stanna bara. Då finns det ingen möjlighet att hålla upprätthålla den här kulissen på det sättet längre. Det kommer att dö. Självdö det här. Och det är ju naturligtvis planen i det här. Och ja. Vad ska vi säga egentligen? Det är ju lite tragiskt att det ska behöva gå så här långt. Men å andra sidan finns det inte så där jättemycket att välja på helt enkelt. Folk måste förstå, folk måste inse i det här, annars går det inte. Det är den bistra verkligheten vi har att rätta oss efter. Och många tycker naturligtvis att det här är jättejobbigt. Att det inte kan vara så lätt liksom, att det inte bara duger att kolla på sporten och att... Ja, tänka på sitt liksom och sköta sig själv och skita i andra och det här. Och konsekvenserna av det är det samhälle som vi håller på att se växa fram nu. Att man inte bryr sig och så vidare. Och någonstans så kanske det är nödvändigt också att det blir lite dåligt här ett tag nu. För många är ju faktiskt ganska så ovilliga. Och jag tror de flesta av oss är bekanta med det här på nära håll också. Att det är inte alla som är så där hela entusiastiska i alla sammanhang i vårt fall. Över att man sitter och babblar om de här grejerna. Det kan vi ju säga i alla fall. Ja. Och vad ska man säga. En koka kitten full fanns en sån här. Vissan lull va. Så man kan säga. På tal de här tiderna. Och jaha. Det här med Will Smith. Och den här Oscarsgrejen vill inte släppa riktigt. Men det är ju naturligtvis. Vi har pratat om det här med Oliver Tucker Carlson. Och så vidare. I början. Vad var Hollywood för någonting egentligen? Och vad det fyllt för roll i de här sammanhangen? Mm. Man måste ha kommunistkulissen för det kalla kriget. Och då fanns det en del romantiska poänger man kunde göra där. Om man fanns mycket sånt där i Hollywood. Och, hade man också tänkt på. Så där, så att det... Ja. Lite språkvård är på gång tydligen. Och vad ska man säga? Byt ut det och dem mot dem. Ska ni tänka efter nu noga, vad är det här för någonting? Är det liksom, varför ska vi byta ut två ord för och varför egentligen? Vad syftar det här till? Vad är innebörden? Istället för att lära sig det så tar vi bort ord och gör grötbegrepp av allting snart. Och då är vi inne på det här, men ja, hur är det då egentligen med empatin liksom? Vad är det för någonting egentligen? Kan det ens existera? Kanske man kan uppleva känslor utan att ha en fysisk kropp rent utav. Även om känslor rent annars, alltså i verkligheten då, så här, och naturvetenskapligt har en mer kemisk karaktär och en tanke då, som är mer elektrisk karaktär då. Och sen kan tanken påverka känslornas grunder, alltså där. De här känslogrunderna och värderingarna som man vid självrannsakan faktiskt kan komma på då, att nej, det kanske inte är så bra liksom. Kanske går att göra på ett annat vis eller sådär. Ja, ja, det kommer från öster då, det här med informationen om kära Hunter Biden. Det var ju konstigt alltså. Det såg ju nästan ut som att de samarbetar i alla fall om det blir så. Varför har inte någon sagt något om det då? Det är ingen som har upptäckt det. Jo, några har upptäckt i alla fall. Men ingen har vetat om det alls. Alltså. Annars, nej, nej, nej. Okej, okay. Rosa. Ja, ja. Man kan ju säga att... det blir säkert kul.
Jaha, och ja, De Geer får toppuppdrag hos Wallenberg, SVT alltså. Jakob De Geer. Är det något jävla skämt det där eller? Ja, man undrar ju faktiskt hur det är. Det är ju lite speciellt faktiskt. Ja, det... Någon skriver lite klämmigt så här. Frågan är väl hur jävla glad han egentligen är över det där, punkt, punkt, punkt. Ja, det kan man nog fan, skriver jag. Och så skriver någon annan då. Inte särskilt. Kan just undra vad han gjort för att förtjäna det här, liksom. Ja, det kan man undra. Det kan man undra alltså. Jo, men han fanns det inte någon där... Någon general, va? Var inte det? Men det han och hans kärring som vann på varsin... Ja, vad det nu var, Postkodlotteri. De vann 8 miljoner var, va? Samtidigt. Ja. Så var det. Det verkar vara bra gäng det där. Jaha. Den här Jonas Andersson som förkastar då undertecknad och andra inom ursäkten då, det är ju lite speciellt alltså, tycker att med putinister alltså. Okej. Okay. Ja, men det är bra Jonas Andersson, du verkar vara en riktigt eller Putin-lakejer alltså, desinformatörer och nyttiga idioter. Ja, jag vet inte vilka invektiv man ska klistra på den här Jonas, det är väl Jon efter pappa då och så kanske efter mamma då. Man vet ju inte riktigt. Ja, det är som det är alltså. Som sagt, ryska tillverkare av kärnvapen köper svensk utrustning och det där måste ju att inte någon har reagerat på det tidigare. Det är ju ingen som har gjort det, det är ju det som är liksom prylen här. Är det bra det? Jaha. Jag vet inte faktiskt. Det är ju som det är med den saken. Och ja, DN då, Ipsos, socialdemokratin ökar kraftigt. Jag vet inte om man är det värt att kommentera det där alltså. Sen kommer vi i alla fall fram till Daily Mail. Det här är intressant däremot. Och is this the last picture of Robert Maxwell? Det där med Robert Maxwell, kopplingarna till Hambrobanken, den verksamhet som bedrevs från Maxwells sida och Ghislaine Maxwells roll i det här, Hollhocks business, utpressning. Tyvärr är det så att många människor är så banala så att de fastnar i den här själva sexuella akten som vore det en huvudsak i det här. Fast vi tydligt har förklarat det där att det är inte så, helt enkelt. Och man skulle väl nästan till och med kunna säga att en viss återhållsam eller avhållande effekt har det nog ändå haft, även om det egentligen är att man har uppmuntrat dem, men det kan i alla fall inte finnas lika mycket så att säga, konkurrerande verksamhet. Det är nog så, ja. Sådär. Ja, det är lite fint det där alltså. Jaha, den här Roger Richthoff i Sverigedemokraterna petas efter Rysslands hyllning. Och det kan man ju säga så här att ja, det är ansvarslöst av Richthoff att dela vidare filmer som man inte själv har tittat på eller förstått. Han visar gång på gång uselt omdöme i sociala medier. Det är sorgligt att se hur en kunnig och erfaren person skämmer ut sig på det här sättet. Han kommer inte få förnyat ansvar utan få lämna riksdagen i samband med valet. Men jaha, ja. Ja, vad ska man säga? Det är ju vad det är, och de som trodde att Sverigedemokraterna var något annat än vad det är, ja, de får väl konstatera att det var som det var, helt enkelt. Jaha, och Epsteins öar säljs då, och jag vet inte, det där är ju det är bara vad det är,
kort sagt. Ja. Och sen kom ju massa sådana här konstiga grejer, alltså i gammal media och sådär, och man skriver då att Ryssland kräver inte längre att Ukraina ska avnazifieras. Då kan man ju säga så här då, det kan man ju säga, det är säkert sant. Men då är det inga 60 000 kvar i den där kitteln heller, det kan vi ju också helt säkra på. Det kan vi vara fullständigt övertygade om. Då har de kvarstannat på platsen där helt enkelt. Så är det bara. Då kanske det inte behövs någon avnazifiering mer. De kanske är där så att säga. Och nu kan man ju säga att det är så många, så är det nog ett ganska så avskräckande exempel för den typen av verksamhet som de har bedrivit. Avhållsamhetsskapande helt enkelt. Ja, det kan man ju tänka på. Jaha. Ja. Människorättsorganisationen från Amnesty International kritiserar Sverige för bland annat vapenvåld och hanteringen av pandemin. Och ja, man sådär, det har varit sådär den bottniska handelsvånget dagar för 700 år sedan, och det gäller även om invånare som inte definieras som samer djupt och kärlen här i Nord. Den mest direkta kritiken mot den svenska regeringen rör ändå behandlingen av samiska frågor. Ja, det är ju konstigt alltihopa, kan man tycka. Det är de här enskilda vinstmaximeringsintressena igen alltså. Det är alltid det i svenska sammanhang. Alltid. Och det är en jävla sjukdom som vi har spritt över jorden med vår blotta existens, och det är på sig med snudd på i vart fall. Och ja, räknar med fler och tidigare räntehöjningar, affärsvärlden då, säger SCB, säger det alltså. Och ja, vad ska man säga? Det finns ju inget att säga om det heller längre. Det är ju bara kalanka. Och vi som är så beroende av det här systemet så, alltså det är jättekalanka alltihopa. Och det kan man väl tycka då kanske är tråkigt, eller man kan tycka det är roligt eller sådär. Ja, det är väl som det är i alla fall. Och de här icke-nazisterna då, varför de inte finns några nazister, det är som sagt, kan ju bero på lite olika saker där. Ja. De har ju gjort en del fula saker också. Alltså, det kan ju vara som det är nu, helt enkelt. Och jag vet inte om det är värt att liksom fördjupa sig i det just nu då egentligen, men ja, vi får se helt enkelt. Det kommer ju tillbaka, och det kommer ju en jävla räcka med stora händelser nu alltså. Det här kommer gå ihop alltså, helt säkert. Och det kommer via Ukraina, och vi har tre särskilda sändebud eller ambassadörer: Göran Persson, Jan Eliasson och Carl Bildt. Och det hittar med fan inte de mest. Frågan är ju alltså, vad hände när det här skedde? Vem låg bakom vad? Ja, de har ju planerat det här. Det var ju redan på Jeltsins tid alltså. Ja. Och det måste ha varit bra långt innan dess också. Och då är vi nere på Palmetiden. Tänkte han åka till Ryssland och klara ut vad det här med kalla kriget egentligen var för någonting? Var det han hade tänkt också? Och det här med pengar och ekonomisk demokrati, det hade han i alla fall en aning om. Och oavsett vad Erik Åsbrink och Kjell-Olof Feldt säger. Mm. Och det här med underrättelsetjänsten begrep han sig nog på också faktiskt. Han hade ju fan jobbat där i alla fall. Han kanske till och med visste vem Reinhard Gehlen var. Kan det vara så? Ja, jag vet inte riktigt. Men det skulle kunna vara så i alla fall. Mm. Och med det, kära vänner, så kan vi vara rätt så förvissade om att det här kommer gå som det ska. För de som jobbar med ljuset från verkligheten som ledande fackla.
De här andra kommer få en något annorlunda tillvaro i vad som nu kommer. Och de som inte tycker att det är så viktigt att adressera de fundamentala och grundläggande problem som vi står inför eller som har lett oss hit till där vi nu är. Ja, de kommer också hamna i historieböckerna som någonting konstigt. Så är det bara. Och det här med att känna känslor utan den fysiska kroppen. Hur vet man det egentligen att man gör det? Hur belägger man när någon säger sådär liksom att nej men jag känner vad den där personen känner, han som står på andra sidan väggen där, det gör jag. Hur vet man att den inte bara ljuger och hittar på? Vad ska man dra gränsen för när det liksom är meningslöst att prata med en sån människa? Det är ju många som vill hålla fast i sina känslogrunder och värderingar. Det ska man ha klart för sig. Men om man säger så här att om det är så att det är svårt att uppleva känslor utan den fysiska kroppen. Det blir lite si och så med det här dimensionstjatet, va? Det kan det bli. Undrar vem som har tjänat på den här typen av teoribildningar egentligen. Det är ungefär som neuromuskulär intelligens. Det är ju inget populärt uttryck direkt. Men man kanske inte behöver kroppen för att existera. Det är inte liksom ingen, kroppen kanske inte är någon förutsättning för det andra. Det är så. Nej. Vi ska inte börja med det fundamentala, utan vi kan börja lite sådär svävande, lite löst hållet helt enkelt. Ja, vi ska komma in massor på det där vad det lider, och man kan väl säga så här, vi är på upploppet när det gäller den här geopolitiska analysen och de här grejerna, för det håller ju på liksom att nu är det bara nya förstärkningar på vad vi redan har sagt skulle komma för åratal sedan alltså. Och det blir liksom, det blir vad det blir liksom, och ja, vi mal på så här. Och ni kan ju se hur det här bara, alla de här sekvenserna, de förstärker ju bara bilden av det hela som vi har beskrivit i det här och nu. Och det är ju fullkomligt häpnadsväckande att det är ingen annan som ens bemödar sig att försöka. Det är ju liksom lite så där kan jag tycka. Är det så jävla illa ställt verkligen alltså? Ja, kanske är det då, men det vet de ju själva. Det är klart, det kanske inte är roligt för den här det gär där att få jobb. Det ser ju inte så jävla kul ut. Nej, det gör ju inte det. Med det, kära vänner, så tackar vi för dagens tillställning. Och vi återkommer på fredag om det inte händer något jävla dramatiskt. Men jag vet inte vad det är som ska vara så mer dramatiskt än de här grejerna som har hänt. Liksom. Det är dramatik. Big time helt enkelt. Okej, en trevlig piglördag på er alla och tack för att ni finns och hjälper till med det här folkbildningsprojektet. Vi hörs på fredag.